Hej, nu är vi här på PM och vänner i Växjö med Juro och Monica. Vi är här för vi har ett pilotcase inom IoT-lab SMF. Det är ett projekt som hjälper små och medelstora företag att utvecklas med hjälp av IoT. Finansierat av Region Kronoberg, Region Kalmar och Europeiska regionala utvecklingsfonden. Och det som det här pilotcaset går ut på som vi har tillsammans med er är ju att mäta matsvinn. Mm. Och du får gärna berätta lite vad är behovet och vad är det ni önskar att ni får ut av det här? Behovet är ju att vi vill ju inte kasta mat. Dels av på grund av klimatet och sen självklart ekonomiskt också. Att man kan kartlägga i den dagliga verksamheten för att minska att saker och ting hamnar i soptunnan som vi annars hade kunnat använda och hitta ett andra liv för, helt enkelt. Jag fick ju höra lite statistik om det där. Jag förstod att matsvinn då överlag, att det bidrar till lika mycket koldioxidutsläpp som vägtransport, flygtransport och fartygstransport tillsammans. Så det känns som ett jättebehov sådär. Och ni kommer mäta det här på inom lite olika kategorier. Vi satt nyss och diskuterade lite det. Vill du bara säga en tanke kring? Ja, dels där så kommer vi vilja dela upp det i den dagliga verksamheten. Så först kommer vi dela upp i frukostsektionen. Hur mycket är det hotellfrukosten slänger till exempel? Hur mycket är lunchservering till konferensgäster? Och se statistik över det och sen för alla katten på kvällarna. Likaså kunna följa upp det här. Och då ska vi kunna dela upp det i frukt och grönt, fisk och kött. Så man kan se hur mycket av de olika produkterna man slänger. Ja, och där är ju såklart olika kostnader beroende på om det är kött eller om det är frukt och grönt såklart. Ja, det är en väldigt stor inköpsskillnad mellan en kålrot och en ryggbiff. Så det vill vi kunna följa utvecklingen på. Se. Ja, det förstår jag. Ja, men superspännande. Det är jätteroligt case att jobba med det här. Ja, det kommer bli väldigt spännande. Ja, men vi ska titta lite på hur den tekniska lösningen faktiskt ser ut också. Jag tänkte David, universitetet, om du vill berätta lite vad ni har gjort. Så vad vi har gjort, det är att det här är den vågen som används. Vi har då öppnat upp den här vågen och så inuti vågen så finns det en krets som vi har tagit och modifierat. Och här på bilden så kan man se lite vad vi har gjort. Så syftet med att öppna upp vågen var att kunna göra det möjligt för den som använder vågen att para sig med den via Bluetooth. Och sen när man väl har gjort det så ska man kunna se på ett gränssnitt vad viktvärdet, aktuella viktvärdet är och sen välja anledning helt enkelt. Varför gör man den vägningen? Och sen så ska man kunna registrera den vägningen och komma tillbaka till det i ett senare skede när man vill se lite statistik på hur det har varit den senaste veckan eller senaste månaden. Så lite statistik. Så vad vi har här, den här gröna är ju den kretsen som det är kretsens originala, eller vågens originala krets. Sen så har vi den här, ett utvecklingskort. Det är det här svarta. Och det är det kortet som gör det möjligt för den som använder vågen att para sig med den via Bluetooth. Och ja, du kanske kan berätta lite om Anton. Vi utvecklar en app där också, som ska vara lätt använt. Det var egentligen vårt största mål med det, som är lätt att använda. Det ska vara mycket statistik, men som är lätt åtkomlig. Och det ska vara lätt att använda i köket. Mm. Så vi kan väl kolla egentligen på hur vi bygger applikationen till det. Så det kommer en enkel startsida med mycket information som kan vara av värde. Sen har vi en enklare sida för att registrera vikten. Där finns det ett antal kategorier som man kan definiera själv. Så du väljer en kategori, sparar den vikten för det du väger, sen är det klart. Sen kan du direkt se i alla mätningar vilken typ av svinn du har registrerat.
detta ingår direkt i statistiken. Så det var väl det. Och det här skulle man då kunna ha på en display eller? Ja, precis. Och gränssnittet kunde man komma åt från både telefon, Android då, surfplatta och men också en dator. Precis. Så det här är en webbapp som funkar i alla allting som kan köra webbläsare egentligen. Mm. Den enda restriktionen är egentligen att det måste vara Chrome i dagsläget. Ja. Skulle man kunna använda den här appen till mer än en Word? Säg att man har 2-3 stycken. Absolut. Som jag byggde nu så kan man registrera sig som ett kök. Och varje kök, eller du kan registrera som en restaurang. Och varje restaurang kan ha flera kök till exempel. Så det är lätt ska kunna registrera olika delar i en restaurang.